Citruskatten. Ja, det är pip. Gott. Japp. Jag har aldrig sett eller hört någonting om min katt här. Det måste vara den enda katten som har Sveriges fräschaste andedräkt. Dricker citronvatten från mitt eget kylglas. Jösses vad han dricker. Man ser verkligen hur tungan håller på och bara njam, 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 njam. Helt fascinerande. Vilken katt på hela planeten dricker citronvatten? Jag vet inte hur många gånger han har druckit från mitt glas här. Katter hatar ju citrus, apelsin, citron, lime eller annat. Hehehe